allihopa och välkomna till en helt ny video. Jag har, som ni kanske vet, fyllt år och jag har skilda föräldrar. Men det jag tänkte visa er var att vi har flyttat in den gemensamma datorn som jag brukar redigera. Kolla, de här videorna på. Eller göra bilderna till de här videorna på genom Photoshop. Den datorn har jag här nu. Och det är jättebra för det här är mitt rum. Och där är min, eller inte min, men det är vår dator som vi har flyttat in hit. Och det är skitnice för nu så kan jag göra massa fina bilder. Och om ni inte redan har sett, nu så är det inte så bra ljus. Den är ganska mörk, men det står THB där i alla fall. Det är en jättesnygg ny bild, så kolla på den. Och skriv i den här videon vad ni tycker. Och sen har jag fått den här. Men det jag tänkte visa idag var min hund också, som ni inte har sett. Så nu ska vi bara gå och säga hej till min hund Kira. Så, jag har en hund. Kira! Kom! Kom Kira! Kom, kom, kom. Kom, kom. Så där ser Kira ut. Och nu blir det en husky. Kan du säga hej Kira? Nej, hon är trött. Det är tidigt på morgonen. Men så här ser min hund ut. Ja, så, ja hon är jättetrött. Men jag har en hund och så har vi flyttat in datorn. Kira! Hejdå! Hejdå Kira! Va? Ska jag gå nu? Mm. Och nu ska vi gå in och kolla vad Cornelia gör. Vind. Hallå, inga copyright. Och här, spela in min Taktik 60 subspecial. Och här är jag. Men tack så mycket, hemskt mycket till 60 prenumeranter. Och ja, vi kommer inte göra någon specialvideo som den här. Vad heter det? Vi kommer inte göra någon sån, alltså, oh my god, vi kommer inte göra någon så här USA-godis eller någon sån där bara till 60 prenumeranter. Utan när vi har fått 100 prenumeranter, då så ska vi göra en stor fet specialvideo. Hittills så tänker vi mellan två olika förslag. Två stycken. Och de står, det står så här förslag här uppe. Så får ni rösta vilken av dem ni tycker att vi ska göra på 100 prenumeranter. Och sen så, ja. Glöm inte att gilla och prenumerera och sprid vidare kanalen så att de där 50, så är de där 39, matte är svårt. Nej, det är inte. 39 prenumeranterna snabbt. Så att vi kan göra specialvideon. Och tack så hemskt mycket för att ni kollar på alla våra videos och stöttar oss. Och till exempel, vi har precis nått 2300 views. Det står inte där. Men jag är så desperat så att jag går och YouTube är jättelångsamt på uppdatera visningar. Så jag tar varje sån här. Och så skriver jag in här uppe. Och så får jag en kalkylator. Så vi har precis nått så här många har vi nu. Och det tackar jag så mycket för. Tack så mycket. Men glöm inte att gilla och prenumerera så ses vi i nästa video. Hejdå.